Grindarna är öppna och de är iväg. IKC Fonder Stockholms stora pris 2013. Mycket snabb ut nummer 2 Berling. Utvändigt om den kommer 7 East meets West. Bra start får också nummer 8 Without Fear. Långt utifrån nummer 12 Lindenthaler. Nummer 2 Berling Manuel Martinez har ledningen med varvet till mål. Utvändigt nummer 8 Without Fear. 7 East meets West finns som 3. Som 4 nummer 12 Lindenthaler, invändigt om den. Som 5 nummer 1 Bank of Burden, följs av 5 Jimmy Mack som har sällskap utvändigt om vi rött, blått, vit stjärna, Touch of Hawk nummer 11. Bakom dessa långt bak i fältet nu 6 Orlando som börjar ett avancemang ihop med nummer 10 Plantagenet, avslutar gör 4 Boomer, 3 Street Band. 2 Berling kommer först in på den bortre långsidan. Har en 2-3 längder ner till nummer 7 East meets West. Utvändigt om den nummer 8 Without Fear. 1 Bank of Burden följer sedan som 4. Utvändigt om den 12 Lindenthaler. Utvändigt i spåren i blått och vitt kommer nummer 6 Orlando. Avslutar gör 5 Jimmy Mack som just nu har svårt att följa nummer 2 Berling. Fortsätter att dra där framme för 8 Without Fear. 7 East meets West. Hittat ut från railen har nummer 1 Bank of Burden gjort, kommer ut i tredje. Bra går också nu 12 Lindenthaler som fick en liten pust av andra starke. Kommer nu 6 Orlando, nummer 11 Touch of Hawk försöker. Nummer 2 Berling för nummer 8 Without Fear, 1 Bank of Burden. 4 Boomer har hittat invändig löpning men det är 2 Berling. Här kommer nummer 8 Without Fear, 1 Bank of Burden. 8 Without Fear är den som kopplar greppet för Elion Chavez. Nummer 8 Without Fear vinner IKC Fonder Stockholms stora pris 2013.